Get up, get down, put your hands up. Hej, välkommen till Youngster Food. Det är fredag igen, och vad gör vi på fredagar? Självklart så gör vi en fredagsdrink. Idag ska vi göra en liten drink som jag har några bekanta som är lite förtjusta i. Så Johan, den här är till dig och till Christian Collin Myhre, tror han heter i efternamn faktiskt. Den här är till er. Så där måste ni kolla. Vi ska alltså göra en lång... Vi ska göra lite iste helt enkelt. Den kallas för Long Island Iced Tea. Och min vana trogen så vet ni att vi ska använda mycket is. Tyvärr också ska vi använda mycket sprit i den här. Long Island Iced Tea består av 5 vita sorter egentligen. Nu är ju inte alla de här vit som ni ser, eftersom jag använder fatlagrad tequila. Men sanningen att säga så är det fan mig den enda tequilan som går att dricka. Den blanka tequilan, den kan man bara tvätta fönster med. Och eftersom vi inte ska tvätta fönster idag... Eftersom han bara pratar så skulle han vilja säga hur många centiliter han gör. Ja, jag kommer till det. Nu finns det många skolor i det här också, men jag tror att det här glaset bara pallar en tvåa av varje. Så vi kör 2 centiliter av varje sort. Och vi har alltså vodka, rom, tequila. Vi ska ha gin. Och sen ska vi ha triple sec. Men idag använder vi istället Cointreau. Och det är ungefär samma sak. Det är alltså en citruslikör. Triple sec eller Cointreau. Det är hugget som stucket. Vilken man använder. Ska vi spela i den också. Sådär. Så nu har vi alltså... Dunka i 10 centiliter sprit i det här. Så. Sen tar vi citron. Och det här vet ni också att citrusfrukter, som jag har sagt förut, lägg dem i varmt vatten innan, så ska ni se att ni får ur så mycket juice som det bara går. Nu behövs det ju vara lite rejält med fruktjuice i det här, för att det blir lite knuff i den här lilla drinken annars. Sen ska vi ha lite lime. Jag brukar, när jag gör den här och ska dricka helt själv, så använder jag bara lime faktiskt. Jag tycker den är inte lika vass som citronen är. Så vill vi ha, det ska se lite schysst ut. Så vi sätter dit 2 klyftor idag som garnityr. Så där. Och som ni ser, det här ser inte ut så mycket som... te, va? Det ser mer ut som lite juice. Därför så toppar vi av den här nu med Coca-Cola. Oopsie daisy! Så har vi gjort oss en Long Island Iced Tea. Så vi säger väl som vi brukar. Nu kör vi! Get up, get down, put your hands up to the sound. Get up.